Ja, där måste man trycka. Titta här uppe, flyger jag. Titta här uppe, flyger jag. Har du ätit rammelfrukost idag? Nej. Jo, jag tror. Det var. Hallon! Ja, du får väl visa kojan, Edvin. Och bilda åt. Gå då. Han inte ska det lika skräp i kojan. Han ville ha. Va? Försiktigt nu, du var. Ser du på? Du får ta en varsin vilken du vill då. Titta på lille Mili, hon har fastnat. Titta på Emilia. Jag ska ta in den här. Ja. Jag drömde om små kissekatterna, hästarna och giraffen. Drömde du inte om sånt också? Jo, jag är så gräva. Du vet vad jag drömde om, det är en lalva. Det finns något fall. Det är jag får inte rulla bär. Måste August, nu kommer din mamma.